stanker som trampar genom drivelsen i kvarken. Ett träningspastori i dis. En station i ljud. En trumma på en spark. Sjukdom för kommentar i. Hetsnö som gloppar i Maria Bergsbackar. Ett sätt att skatt i hälsan. Travar i snöder. Flämtande ljus i Visby hamn. Ja, det är rasande. Stora bil och det rullar i. Och från havet blåser en isande gråkall vind. Go!